Här är tio fakta om påsken! 1. Påsken firas traditionellt i Sverige från skärtorsdagen till annandag påsk. Det är skärtorsdag, långfredag, påskafton, påskdagen och annan dag påsk. 2. Barn klär ut sig till påskkärringar och påskgubbar. De går runt och ringer på dörrar och ger påskkort som de har ritat och får godis. Se till att ha lite godis hemma när de kommer och ringer på. 3. Barnen får påskägg fyllda med godis och eh, små presenter. 4. Ofta göms äggen och barnen går på äggjakt. Man säger att det är påskharen som har gömt äggen. 5. Man dekorerar med påskris. Det är björkris björkkvistar med fjädrar. 6. Man dekorerar sina hem med påskpynt. Fjädrar, målade ägg, kycklingar och hönor. 7. Man äter påsklunch eller påskmiddag på påskdagen. Den består ofta av lammstek, potatis, gräddsås och grönsaker. 8. Vi dricker påskmust. En läsk som säljs under påsken. Den smakar likadant som julmust som vi dricker på julen. 9. Påsken är en viktig kristen högtid i Sverige. Kyrkor håller påskgudstjänster under helgen. 10. Påskliljan är en vanlig blomma som används som dekoration. Följ mig på Instagram, Svenska med Marie, Facebook svenska för nyanlända. Och det finns undertexter på 100 språk. Vi syns i nästa film! Hej då!